Dag 11. Se inte på vinden, men när han såg hur stark vinden var blev han försträckt, och då han började sjunka och ropade han och sa: Herre, hjälp mig. Och strax räckte Jesus ut handen och fattade i honom och sa till honom: Du klentrogne, varför vivlar du? Matteus 14, 30-31. Bibeln säger att inte ska vara. Bibeln säger att vi inte ska vara okunniga om Satans planer. En av fiendens främsta metoder är att fresta dig att ta dina ögon från Guds ord. Han kommer att försöka med allt han kan komma på för att få dig att koncentrera dig på dina fysiska sinnen istället för på Guds löften. När Petrus flyttade blicken från ordet kom till stor, men började han sjunka. Han började fokusera på det hans fysiska sinnen sa honom istället för på vad Jesus sa: Låt inte samma sak hända dig när du har tagit emot ett löfte om helande från Guds ord. Håll fast vid det. Fokusera på löftet och inget annat. Kom ihåg att fienden kommer att försöka stjäla det ordet eller löftet från dig. Var det redo att stå honom emot och att hålla fast vid löftet. Släpp inte taget. Guds ord kommer att ge skör. Besännelse. Jag ska fästa mina ögon på Guds ord. Jag trivs inte med vad jag ser, hör eller känner. Jag trivs bara med vad jag tror och vad jag tror på Guds ord.